Okej, lösningar på det här heltalsuppgaven. Jag har då fyra ändelar plus fem sjudelar. Utbyt den första med sju. En gånger sju, en gånger sju. Plus fem sjudelar. En gånger sju blir 28. Sjudelar plus fem sjudelar. 28 plus 5 blir 32. Sjudelar. Och det är det samma som 4 hela och 4 sjudelar. 5 plus 3 nidelar. Ja, 5 endelar plus 3 nidelar. Nej, vi ska ha 33 där, alltså 5 här. Beklagar. Så utvidgar vi den här så att vi får 9 delar. Strängt tatt igen så trängde vi egentligen bara slå samman det där 200 plus. Vi får 45 nidelar här plus 3 nidelar. 48 nidelar. Som är detsamma som 5 och 3 nidelar. Så är det 4 minus 5 sjudelar. Här må vi göra om till heltalsspråk för att regna. 4 endelar minus 5 sjudelar. Utvid den här så att vi får sjudelar. 4 gånger 7, 1 gånger 7. Minus 5 sjudelar. 4 gånger 7, 28. Minus 5 sjudelar. Vi har 23 sjudelar som är lika. 3 hela och 2 sjudelar. Så. 5 minus 3 nidelar. Lite dålig plats här. Jag har planlagt lite för dålig. Jag hoppas du klarar att se vad jag skriver här som smått. Vi får 5 endelar. Minus 3 nidelar. Så utvidgar vi igen. Med 9 här. Minus 3 nidelar. Det blir då 45 minus 3 nidelar, 42 nidelar, och det är då 4 hela som är 36, och har vi en 6 nidelar. Det går an att förkorta den här, det svaret där, till 2 tredjedelar, men inte plats. Det är ganging och det är ju väldigt enkelt. 4 endelar gånger 5 sjudelar. 4 gånger 5 20 sjudelar. Som då kan göras om till 2 hela och 6 sjudelar. Här också. 5 endelar. Gånger 3 nidelar. 5 gånger 3 är 15. Nidelar som är en hel och 6 nidelar. Här har vi där 6 nidelar igen och det blir det samma som 2 tredjedelar. Deling. Sätt upp heltalsspråken. Del på 5 sjudelar. Husk på att deling är egentligen bara gången med den omvända språken. Så vi snur den där på hodet. 4 gånger 7 är 28. 1 gånger 5 är 5. Det är 5 hela och 3 femdelar. Här då. 5 endelar. Del på 3 nidelar. En lik. 5 endelar. Gånger 9 tredelar. Så 45 tredelar. Och 45 del på 3 blir 15. Det här blir 15 hela. Ser tillbaka på den där så ser du att 3 nidelar kunde man ju ha förkortat för man har startat längre. Vi ska inte gå så nöjd in på det här. Men ofta
Visst, du har hållit på ganska mycket med bruk, så förkortar du ofta uppgaven, förenklar uppgaven för du börjar regna. Så alltså, istället för att jag skrev upp det som det här var, gick helt slaviskt igenom det, så kunde jag omforma den första där så att jag fick 5 delar på 1/3. För de 3 niondelar är det samma som 1/3, och då hade jag fått 5 1/3 delt på 1/3. Så det blev 5 1/3 gånger 3 1/3. 5 gånger 3 är 15 1/3. Som igen är lik 15. Det var det jag hade att säga med om hela tal när du har dem med i regnestöcka. Det är också i bruk. Du bör också öva på det här.